Jag gillar tanken på att få vara en medvandrare. Att vandra en bit på livets väg tillsammans med andra, längre eller kortare tid. För mig blir det så tydligt att man inte är ensam på den vandringen. Jag tror också att Gud är med oss. Nu behöver vi varandra mer än någonsin. Vi behöver bära varandra och vi behöver själva bli burna. Jesus ställer en gång en kärleksfull fråga. Vad vill du att jag ska göra för dig? Den tar vi med oss, du och jag. Fråga någon om den behöver hjälp eller stöd. Tänk lite extra på någon som du tänker behöver det och be gärna för någon. Det är ett sätt att bära. Tillsammans är jag övertygad om att du och jag och Gud kommer klara den här vandringen. Tack Gud för att du vandrar med oss. Amen.